20 minuter på varje svar. Alltså... Sommar. Jag kan säga både och. På vintern är man för kall och sen på sommaren är man för varm. Vintern är det jul och sommaren är det sommarlov. Så. Vintern, för jag, det är bara trevligare, mysigare i alla fall. Ja, vem vill ha vinter? Vill du ha slask, regn, minusgrader, depression? Om man tar bort julen, då tar jag sommaren. Okay? Då tar jag sommaren. Ja, men julen är mysig, det är det ju faktiskt. Men alltså, snälla, man väljer sommar. Ja, kan inte välja vinter. Ja.